Favorit är nummer 2 Persons Frisco och Kenneth Karlmatt som står i cirka 2.30 på toton. Men Persons Frisco har varit lite orolig, han har till och med orsakat en omstart, så att favoriten får nog tas lugnt från start. Han är väldigt orolig i hästen idag. Om det beror på det här spår 2 som han har, och det är ju inte spår som är det bästa precis. Han har varit väldigt orolig i voltningen. Han slänger med huvudet och... verkar irriterad över något. Men vi får se om han klarar nu den här starten. Oj, det ser ut för han. Ja, han kom iväg felfritt i alla fall. Galopp för nummer 6 Wild Winds utifrån sjätte spåret. Och det är nummer 12 Our Last Crown som tar ledningen från det 12:e spår. Galopp för nummer 7 Daniel Bri. Det var ju en liten överraskande öppning utav loppet. Nummer 1 Lord Pride följer det sen. Galopp också för nummer 4 Her Breed in i den första kurvan. Det är nummer 5 Herium upp som tredje häst. Fjärde häst invändigt är nummer 8 Scott Narold. Och där bakom följer sen nummer 2 Persons Frisco. Så följer också nummer 9 Big Charm. Bakom Big Charm är det nummer 10 Thunder Ego. Och första 500 gick efter 18 och en halv. Det är nummer 11 Steve Corleone som attackerar ifrån kön. I det fjärde paret invändigt är det nummer 6 Wild Winds. Bakom den är det sen nummer 7 Daniel Bri. Utanpå den är det nummer 3 Sharp Luck. Och så avslutas det med nummer 4 Herbry. Oj, den får bli hängande här ute i tredje spår. Den här nummer 11 Steve Corleone. Det är ju en skön position precis. 19, nästan en 20 första varvet. Nummer 12 Our Last Crown börjar sista varvet. Ja, det blir nog för när Steve Corleone och Jan Schön att hålla på där ute i tredje spår. Nummer 1 Lord Pride skuggar ledaren. Herium på utsidan. Persons Frisco nummer 2 har gått ut i tredje spår. Han får gå ut i det fjärde spåret för Steve Corleone är mycket trött och blir lite bromskloss där bakom. Så följer också då nummer 10 Thunder Ego. Försöker nummer 3 Sharp Luck. Är det så att Robert Berg där fram i ledningen med Aulas Kram tar en rejäl chans och sticker. Han har i alla fall drygat ut med en 15-20 meters ledning. Första 500 på sista varvet gick så fort som under 15 och en halv. Det här kan vara en smart grej han gör, den unge Robert Berg. Att sticker Persons Frisco, favoriten, tar nu upp jakten. Det är en 20 meter och än så tycker jag inte att nummer 12 Aulas Kram visar några som helst tecken på att vara trött. Att tänka att få ledningen från ett 12:e spår och sen bara sticka ifrån fältet. 160 meter kvar, 140 meter kvar utav V65-1. Och det är en mycket, mycket klar ledning från nummer 12, Our Last Crown och Robert Berg. Som vinner mer eller mindre överlägset. Och det är mycket trötta konkurrenter bakom. Han skär mållinjen där. Och han avverkar sista varvet på 1.16 och en halv. Nummer 12, Our Last Crown, står i en 15-20 gånger pengarna. Tvåa blir nummer 2 Persos Frisco och trea nummer 9 Big Charm. Oddset 15.77, platserna 39, 14, 96 och segertiden 1.